Ja, Jag använder version av Screencast-O-Matic så eh, jag kan inte eh, spela in hur, hur länge som helst. Eh, men eh, vi har avslutat förra, förra videon. Jag skulle visa till er om det kommer att funka också att använda den här, inte den oh, ursprungliga ekohonen som vi hade. Ska vi se. Så har jag skrivit 0,94 och upphöjt till x. Skulle, här är det. Nästan exakt likadana som vi hade men det börjar bara med 0,1. Det börjar med 1. Ska vi titta om vi kan hitta den... Eh, eh, g -sol. och sen f6 och sen x kall f2. Så om det är 0,5 då. Som ni ser är, oh, det blev 11,94 11,22 Vad har hänt med det andra? Ska vi kolla en gång till. Exit 140 000 0,94 Upphöjd del. X Zoom, Auto. Sen nu skulle vi ta halvröra, den är 70. G -sol F6, F2, 70 000. Och det ska vara 11,2, inte 22. Uh, jag vet inte hur jag fick den här från första videon. Men jag rättar till det. Mm, jag rättar till det. Att Det ska vara 11 år. Så jag kan sudda den. Där, 11,2. Det ska vara 11 år. Så jag, jag vet inte hur jag fick 22. Jag måste annotera min förra. Det ska vara 11. 11 år. Cirka 11 år. Och Även om man använder den här utan eh, 140, delit Nej, noll. Så so får jag Zoom-auto. Sen halva istället. Gsolv yes, f6, ex f2 Och 0,5. Här är jag. Det får ni exakt samma. Det här är min ekon Här. Sen draw. Så där är jag nu. Så G-sold, F6, X-skal, 0,5. Så får man 11,2 år också, så det spelar ingen roll vad ni använder. Men jag skulle föredra att ni använder det, originalet, det original originalekohonen. Men varför har jag skrivit på det här sättet? Därför att man kan lösa också på det här sättet genom att använda logaritmen. Men som sagt, det inte ingår inte i er kurs som i matte 2a. Men om du är verkligen, verkligen intresserad av detta. så kolla på mina eh, genomgångar om logaritmen på andra kurser, matte 2b matte 2bc. Okej, okay, vi tittar på nästa. Värdet på ett hus har fördubblats under en 20-årsperiod. Ja, det finns sådana hus som ja, eftertraktad, eftertraktad, eftertraktad beräknar den årliga procentuella ökningen om den antas ha varit lika stor varje år. Ska vi titta. Eh, det måste vara värdet på ett hus fördubblas. Så Det betyder att det ska vara dubbelt så mycket där, det spelar ingen roll. 2 x om ni vill. Originalet är x, alltså det spelar ingen roll vilket är där. det är. Det eh. placerar x och det, Nu kommer jag använder a här, a upphöjt till 20. Då x beh behöver jag inte så dividerar jag det vi där är med x så har jag x är borta nu så har jag 2 är lika med a upphöjt till 20. Tar man roten ur av den, 20 roten ur och exakt samma där också så har vi a lika med. Det gick inte. Tjugonde ruten ur. Eh, två. En kammar 03. En kammar 03. 35 ser vi. Det vill säga att den årliga procentuella ökningen är 0,035 eller 3,5 Om man vill räkna den, visa att man har räknat den. Så 1,035 Oj, vad hände med min? Minus 1,0 är lika med 0,35. Det finns också 0,35 35 och det är samma sak som 3,5%. Årlig alltså. Mm. Det är väldigt uh, stor okay. eh, ska Jag Ska kolla om det finns mer? Ah, nej, det finns inget mer. Så lycka till. följer gärna den som jag ska gå igenom senare. 2531 och resten av uppgifterna.